Hur går det där inte? Jo, det går bra. Det är ganska lugnt nu. Ja, det har varit en stressig lunch då. Får du någon hjälp sen då, tror du? Vad menar du? Det blir väl skönt att vara ledig sen också? 9, 10, 1 år eller? Ett år? Nej, ja. Ska du vara hemma då? Mamma ledigt. Nej, men så måste det ska du ta, tycker jag. Jag måste... Jag måste nog tyvärr be dig slut. Jag måste avskeda dig. Så är det. Jag har inte råd att ha. Jag måste skära ner på personalen. Och eftersom du ändå ska vara borta så måste du tyvärr gå. Du kan jobba veckan ut och sen så ger det lite extra lön också. Du ska inte behöva gå härifrån barskrapa direkt. Det är absolut inte. Men du måste sluta. Jag har inte råd att ha något mer. Jag måste permittera någon. Och det får bli du. Tyvärr. Så är det. Hör du, gå ut och jobba nu så kan vi prata mer om det här sen. Du vet hur det ligger till i alla fall. Veckan ut.